Påsken är ju en av de viktigaste högtiderna inom kristendomen. Och idag på påskdagen så är det ju en glädjens dag, för då firar man Jesus uppståndelse. Det har vi inte riktigt pratat om i programmet än. Och för en del kanske det är oväntat att det är just skådespelerskan och komikern Pia Johansson som vi har bjudit in för att prata lite om de här frågorna. Glad påsk! Glad påsk! Det här var ny... Det är mitt hjärta som är lite suddig kanske. Ja, nej, jag har så stort hjärta. Jag har varit uppe länge och har mat hos ögonen. Du läste någonstans att det här med din tro, du är troende, att du brukar få frågor om det i intervjuer i slutet, lite sådär i förbefarten. Ja, precis. Varför är det så, tror du, att det kommer i slutet av intervjuer? Därför att jag tror att det man är mest nyfiken på men inte vågar fråga, därför att man inte vågar toucha ämnet kanske, så slänger man in det på slutet. För att, eller kanske några också säger, jag måste ju ändå fråga. Sådär. Ja. Men man är lite nyfiken, tror jag. Men är det också för att det anses vara lite känsligt i Sverige? För i många länder är det så att det tar man för givet att människor är troende, att man har en religion... Att man har vuxit upp i det, precis. Ja. Även om man har vuxit upp i en tro så är det inte säkert att man är troende, utan man är någonting av bara farten. Och det är det som är så intressant nu i de här tiderna. Att nu får vi vår tro verkligen prövas. Därför att nu har ju ingen någon riktig kyrka, minaret, synagoga att gå till. Mm. Eftersom vi inte får vara mer än 50 stycken. Så det ser lite annorlunda ut överallt. Och då blir man så där, om man är rutinmässig kyrkobesökare, så kanske man, vad ska jag göra nu? Hur gör man nu? Vad är det här? Och betyder det här någonting? Och så vidare. Och till slut så kommer man lite djupare in i det här, att man kanske måste ifrågasätta, och vad gör jag egentligen? Hur tror jag? Och vad är det här egentligen? Så det tycker jag är väldigt bra. Men kan du känna tron att den prövas nu i de här kristiderna? Oh ja, det gör jag. Absolut. Och det tycker jag också är bra. Därför vår tro är ju inte beständig, utan den måste hela tiden prövas. Jag tänker hela den här fastetiden som är då 40 dagar, och sen nu den här stilla veckan som verkligen har varit stilla veckan för många. Just det här att... Vi får transformeras också. Vi får gå samma väg gå från mörker till ljus. Och det gör vi på olika sätt i våra själsliv, i våra yttre liv eller vad det än är för någonting, så får vi prövas om vi vill. Och även om vi inte vill, så gör vi det. Jag kan tänka mig att många upplever kanske ett stort mörker just nu också. Även då de som är troende, förstås. Ja, precis. Och... Då tänkte du att jag hade svaret på den frågan. Jag kände att nu låter jag de kloka sanningarna komma fram. Det finns ett oändligt mörker, men det finns också ett oändligt ljus. Därför att om man bara har en liten skärva i mörkret så släpper man in ljus. Och det tycker jag är så vackert. Mm. Därför att det gäller att hitta den där lilla skärvan och så söka ljuset in i sitt eget mörker. För att påsken är ju så här att kärleken övervinner allt, till och med döden. Och det tycker jag är hela påskens budskap, att kärleken segrar. Mm. Basta. Ljuset starkare än mörkret, som det också står. Ja, precis. Och vem var det som skrev, du ser ju inte mörker. Var inte rädd för mörkret, ty ljuset vilar där. Du ser ju inte stjärnor där inte mörker är. Ja, det är ju helt rätt. Och en sång som vi sjöng i affären Danton på Unga Klara för typ 40 000 år sedan. Men så gammal är jag. Du är katolik. Ja. Och du är inte född in i katolska kyrkan, om man säger så. Jag hade ingen... jag hade en barnatro. Men jag hade inga troende föräldrar eller några som gick i kyrkan. Eller så, utan jag hade skogen som min kyrka. Där jag pratade med Gud och med änglar och väsen och allt möjligt. Och hade en personlig relation till det som jag uppfattade var Gud. Sen så kom ju kyrkan in lite mycket senare, i och med att alla skulle konfirmeras på den tiden och så vidare. Och sen i puberteten så fick jag ju alla de här jobbiga frågorna. Jag hade ganska jobbigt hemma, jag hade en pappa som var alkoholist. Så allting bara blev en enda stor gegga. Mm. Så då kände jag i vuxen ålder att jag var tvungen att reda ut vad är vad. Vad är min tro? Vad är vad är tvångstankarna? Vad är det här som rör runt i grytan? Och då hamnade jag på en föreläsning på katolska kyrkan. Jag följde med en väninna. Och den prästen som precis har
firat 85 år, Rainer Klaas, han började föreläsningen med: ja, jag kan bevisa för er att Gud finns matematiskt. Och så skrattade han. Och så sa han: jag kan också bevisa matematiskt att han inte finns. Och så skrattade han. Och där började den här föreläsningen med att han vände upp och ner på alla begrepp. Så jag kom dit med massor av frågor och fick inga svar. Jag fick bara ännu mer frågor när jag gick hem. Och då bestämde du dig för att bli katolik. Det kändes så här, här är en kyrka som inte begränsar Gud. Mm. Och där började jag. Och sen sa jag till honom: nu vill jag konvertera för nu är jag klar. Och då skrattade han återigen och sa: du, tror du att vi hoppar hem fort bara för att du vill bli katolik? Inte. Man kan inte gifta sig när man är förälskad. Han var från Tyskland, eller han är från Tyskland. Jag anade nästan det. Ja, du anade det. Och det var också en väldigt bra läxa, just det här att få ta tid. Så det tog 3 år innan jag konverterade. Mm. Ja. Men än idag prövar jag min tro. Jag har gjort det hela den här helgen, eller hela den här tiden nu också. Men hur har allt förändrats nu då i de här coronatiderna? Ja. Kyrkorna är ju kanske inte stängda, men åtminstone inga gudstjänster. För att kyrkorna är ofta öppna, man kan gå in och tända ljus. Och så. Ja, det är lite olika församlingar. Mm. Min församling, Sankta Eugenia, där har man 50 stycken max då som får komma in. Och då, om man har en uppgift, och jag är lektor där ibland, alltså läser vissa läsningar, och då hade jag påskvakan. Mm. Så att jag var där och läste en av läsningarna. Då får man vara där. Så att för katolska kyrkan så är det då natten mot påskdagen, ja, som är den här riktigt magiska. Jag tror det är Svenska kyrkan också har tagit upp det ibland, eller i alla fall julafton också. Så här. Jo, precis. Det är då. Så att det var igår kväll då som... Då kommer man in i en mörk kyrka och det är väldigt annorlunda. De brukar vara knökad med folk, hur mycket som helst. Nu var det ju bara knappt 50 då. Och alla är lite förvirrade så där. Var ska jag sitta? Hur gör man nu? Och får man sitta på samma bänk? Och nej, och du och så. Men när allting lägger sig så där och det är mörkt och alla har varsitt litet ljus bara, så är ju riterna de samma, så att man börjar komma in i det och sen så landar man i det. Och det är ju, vi har ju många dopkandidater som döps och även som upptas i kyrkan. Så de hade ju sina faddrar med sig, så att man verkligen ville vara mån om att just de skulle få komma in nu den här... Och så livestreamar man då alltihop, så att de som inte fick plats, så att säga, i kyrkan, eftersom det... Precis, och de dagar jag inte har varit där så har jag också följt... Jag tänkte, gud vad fånigt att titta på detta. Sitta och titta på en sån här... Jag har ju bara en liten mobil att titta i. Men faktum är att det funkade. Så jag sa det till min församlingspress att nu kör vi så här i fortsättningen. Jag tycker det är... Ja, och det här livestreamar, det är ju Svenska kyrkan också nu. Ja. Och det gör frikyrkor också, ja, har jag förstått. Men du, det här kan man ju då göra en liten parallell till skådespelaryrket också. Ja. För att, och till musiker. En del har ju, spelar ju nu live faktiskt. Ja. Ibland på Instagram och nu, vad det nu kan vara. Ja. Men du själv har ju spelat på... Ja, hur gör du? Spelar man på taket? Kör ni den på Instagram? Nej, det är sorgligt. Vi har en stor succé som massor med folk som skulle komma och titta. Och först var det då april som inte, och sen maj nu. Så nu är den bunkrad, så att säga. Så den, sen är ingen som vet. Ingen vet från dag till dag vad som kommer att ske. Men förhoppningsvis ska jag börja repetera någonting till i maj, som kanske blir någonting till hösten. Det hoppas jag. Det är en tuff bransch då, får man verkligen säga. Det är många som har det väldigt svårt. Ja, men det finns de som har det svårare. Ja, så kan man ju säga. Verkligen. Mm. Och samtidigt så får man även i alla sina yrken, professioner också prövas igen. Är det här jag ska hålla på med? På vilket sätt ska jag hålla på med det? Är det nu jag kan ta chansen att ändra någonting, ändra rutiner eller göra någonting annat eller så vidare? Så när man kommer över den första ångesten, skräcken och oron och så vidare, så kanske man också kan börja fundera hur jag vill fortsätta. För jag tror att det är jättemycket i hela världen som måste ändras. Hoppas jag. Vad tänker du då på? Ja, bara transporter, flyg, hur vi behandlar djur, hur vi behandlar varandra. Just det här tillsammans som har blivit ett tema verkligen. Att vi har en planet och nu får vi ta hand om den. Och hur gör vi det på bästa sätt? Och troende eller ej, alltså det kan ju vara bra att fundera över det här kanske under påsktiden då. Ja, alltid. Ja. Ja.
Kristus är uppstånden i alla fall. Ja, det, för det är det som firas idag. Det är det vi firar idag. Då ska idag. Du svara, ja, han är sannoliken uppstånd. Sannoliken. Hosianna i höjden, säger jag också då. Tack så mycket för att du kom hit. Tack för att jag fick komma. Spännande det var. Ja. Och den här gången börjar vi med de här frågorna som du brukar få i slutet. Absolut. Så nu tar vi något annat en annan gång. Det får vi göra. Glad påsk. Glad påsk. Ja.